Efter 17-05 tar Lindås ledningen med 0-1. Mål nummer 71, Frida Dahlström. Assist nummer 74, Ida Bergenhaus. Efter 17-17 i första perioden drabbas då Backadalen av sin första utvisning. Det är nummer 18, Emelie Ståhl, som får 2 minuter för trängning mot Sarri. Efter 18-14 utökar Lindås ledningen till 2-0. Mål nummer 71, Frida Dahlström. Assist nummer 13, Sigrid Persson. Återstår 1 minut av första perioden.